Jag klippte mig igår och köpte en ny tröja och skor och känner mig ovanligt söt, men ingen märkte något. Och nu känns det bara så meningslöst. Och nu så har jag ätit och sovit bort hela dagen och kan inte komma på en enda sak jag inte heller skulle göra än ligga här. Men jag kommer liksom aldrig upp och iväg. Jag går och gör det så bra att jag bör.